Morgon på er! Idag ska ni få följa med på någonting som få människor har gjort i modern tid. Vi ska testa simpa ute i Ålands hav. Rötsimpa och hornsimpa. Får se vad vi kan få för någonting. Ja, vi får se vad den här dagen kan ge. Häng med! Det blir lätta vindar på lördag. Perfekt för en sväng ut på havet. Och stora chanser på fisk i vikter över storfiskrägg. Har du lust att hänga med? När min klubbkompis Lasse Jonsson lockar med 50% chans på storfiskrägg på 2 av Östersjöns mer udda fiskarter, då är inte jag den som bangar. Det här är viktigt. Ja. Tui. Då har jag gamla torskgrejer. Ja. Se om det blir någon simpa här. Jag har faktiskt fått simpa över storfiskregistrering på mig. Ja. Lovande. — 16 meter precis här. Ja. Då kan vi fiska från 16 till... Jag har fått till över 70 meter djup här på simpa. Åh fan. 20 till 40 brukar det vara bäst. Ja. Ja, vi får se hur det går. Ja. Som bete är det räka som gäller. Enkelt och sitter bra. Tacklet består av en upphängare och en längre släptafs. Och då simperna inte kan skyllas för att vara direkt tackelskygga, så har jag valt 040 fluorokarbonlina. Den är slitstark och tillräckligt styv för att minimera tackeltrassel. En krok i storlek 8 fungerar fint på de här storkäftade firarna. Och en större storlek gör det också lättare att få ur kroken utan att göra skada. Jag har också pimpat tacklet lite med några lyspärlor för att öka synligheten där nere på djupet. För att komma hyfsat snabbt ner till botten på de här djupen kör jag med ett 60 grams päronshänke. När det gäller spö och rulle så funkar nog det mesta. Men jag tänkte att mina vertikalgrejer måste vara helt perfekta för det här fisket. Ett kort 6-fotspö och en multirulle med 012 flätlina som skär fint genom vattnet. Och det visade sig att jag hade helt rätt. Det funkade otroligt bra. Är den kvar? Jajamän. Djupt. Ja, det är 36 meter här. Ja. Den här är rätt fin. Vad det nu är för något. Som kommer från havets djup. Ja. Oj. Tjoho! Det är en hornsimpa. Ja. Det är en grotesk hornsimpa kan jag säga. Den där är... Nej, det är rötsimpa säger jag nu. Är det rötsimpa? På magen. De här, oj. De är små här då, vad är det? Ja, de har också, rötsimpa också horn, men... Jaha, ja nu du ser. På magen. Där magen. Ja. Det är någon hona. Hanarna brukar vara lite röda på magen. Det är en hona. Kul! Ja, vad kul. Hej. Där ser du. Nu är det nummer 2 tror jag. Han hivar upp då. Ja. Jag är faktiskt nästan på samma ställe som den förra. Var det? Ja, jag har bara rört med några meter. Den andra vägen är strax under 3 hektar. Så får se. Den här känns lite lättare, men man vet inte heller. Det beror på hur mycket de spärrar upp fenorna. Det är inga fighters. Nej, inte direkt. Här kommer det något. Men det där är en... Den är en hona skulle jag gissa, som den inte är röd. Rötsimpa. Nu är det ju förstås enorma ytor att leta på. Så en frontmonterad elmotor med GPS-ankring är givetvis ett måste på de här djupen. Då det kan bli många platser att testa. Men precis som för så mycket annat fiske så är det hårdbotten som gäller. Branter och steniga knölar brukar vara heta platser. Och djup från 20 till 40 meter är det som brukar funka bäst som sagt. Och där hittar man oftast hornsimpan lite grundare och rötsimpan lite djupare. Lasse, nu är det en säl eller en torsk eller en simpa? Härligt.
Se här, 5 meter kvar. Jag räknar här. 3, 2. Nu ska vi se. Jag ser. Då tar man ett svep lite så här. Oj, på pirkvärsta. Ja, En hona. härligt. De bara öser upp här. Lasse är den riktiga pionjären i kompiskretsen. Han är den som ger sig på det som andra ser som helt omöjligt. En fiskets Tom Cruise. Och det har lönat sig genom åren då några av hans impossible missions har gett bra resultat. Vad sägs till exempel om sik på Pimpel i Stockholms skärgård? Eller torsk, fångad i modern tid, i Ålands hav på 250 meters djup. De hugger på torskgrejerna. Ja, jag gjorde riktiga torskryck. Mitt i rycket. Så ser det är 43 meter djupt. Det är lite 43 meter, ja det är rediga grejer. Jag tyckte jag kände i linan att det var lite mer än vanligt. Ska vi se, det är 3, 2, 1. Här kommer den. Och så ska jag bara göra så här. Oj! Den var inte så stor. Men fin, kolla. Ja, titta, det är Kolla maggen. magen där. Otroligt fin. Titta. Jag tror att det är Ja. kolla litteraturen innan man... Ja, men otroligt vacker. Kolla. Ser ut som värsta korallfisken liksom. Coolt! Bye bye. Hopp. Kan vara en. Men det är ingen jätte. Ora. På upphängen också. Nu är vi utanför. Nu är vi där vi sticker på. Ja. Också igen. Fantastisk. Vilka kulörer alltså. Den här var inte lika mörk på ryggen som den andra. Ser det? Här kommer de. Tjockt med feta simpor. Ja, den här det är inte någon av de där stora honorna eller. Men lite bättre. Den här är nog över 100 gram i alla fall. Ja, nu känns den lite bättre ska jag helt ärligt säga. Det är ju klart effektivare det du gör än vad jag gör. Kolla. Ja, där är det. Där. Hona med lite mage. Väger 150 va? Ja, det måste den göra. Här är inga kulörer alls. Men är väldigt lik en honsimpa om man tittar så här. Ja, det ibland är det man får... Det är liksom den man... Ja. Men den har inga horn och inget knotte. Bara såna här små. Coolt! Nu kommer det. Det sprattlar ingenting så att jag vet inte. Men något är det. Något är en liten tångruska kanske. Ja, jag ser något ljus. Nej då. Nej, det var en rötis. Det var en kille. Ja, Färgglad. glad och fin. Kul! Ja. Där kom det en redig rackare. Det är en troligtvis hona, ganska stor rötis. Ja. Och det var en rötis också. Inga horn. Nej, det var ju hon då med. Men inga knottriga. Mjuka. Ja, kul! Wow! Kolla där, kom det upp en hornsimpa också. Man förstår varför de kallas för hornsimpa. Alla horn åt alla håll och kanter. Nice! Hej med dig!
Ja, hur summerar vi simpafisket idag då? Ja, det får nog säga ganska bra. Det var ganska bra, Ja, jag tycker nog det. Jag fiskade ju egentligen förr för tiden torsk här ute och fiskade lite simpa, så det hade liksom en fläck där. Vi fick en på nästan storfiskregistrering, faktiskt 370 eller vad det vägde gram då. Ja. 400 gram är det. Och jag fick väl en 6 rötsimpor och du fick en 6 kanske också. Och en hornsimpa. Ja, kul. Så att det får man väl säga okej. Absolut. Och vi körde inte jättelänge på det bästa stället där heller. Så nej, vi försökte lite med annat fisk också. Ja. Så att, bra. Men ja, vi får vara nöjda. Tack för det. Ja. En bra tur. Ja, tack själv. Ja, så. Det var en lång dag på havet. Vågade en hel del på slutet så att det gungar i bilen. Ja, en härlig dag med bra fiske. Fräckvis. Vi hittade på simperna på ett par ställen. Fick rötsimpa och hornsimpa och PV på rötsimpa faktiskt. Inga storfiskerägg som vi kanske hade hoppats på, men häftigt fiske är det. Och coola fiskar och otroligt vackra rötsimpor. Men det är bara att testa. Så tack för idag och kul att ni har tittat.